Så. Det projektet som jag jobbar med inom Svenska Artprojektet, då, Swedish Truffles, eller vi benämnde det ganska direkt Svenska Tryffelprojektet, startade 2019 och var egentligen ett treårigt projekt, men vi fick lite förlängning på det då till och med detta året på grund av coronasvårigheter och sånt där att utföra jobbet under den stipulerade tiden så. Men tanken är att vi ska utforska artdiversitet och ekologi hos hypogeiska svampar. Hypogeisk betyder då att den växer ner i marken. Vi brukar ju kalla det för tryfflar i allmänhet. Vi har uppdraget att försöka identifiera nya arter för Sverige, att identifiera och beskriva nya arter för vetenskapen. Och de som vi som jobbar med detta, det är då Ellen Larsson och jag själv vid Institutionen för biologi och miljövetenskap i Göteborg. Ellen är en hejare på det här med DNA och sekvensering och så att hon har en väldigt viktig del i det här projektet också. Vi får börja här, vad är en tryffel? Ja, det är då en svamp som bildar fruktkroppar och sporer nere i marken. Det är små rundade kulor. De är väldigt många av dem är runt centimeter stora. Och de ligger en liten bit ner i marken, från ytskiktet och kanske ner en 3, 4, 5 undantagsvis ner, eller djupare ner. Men inte desto mindre är de ju svåra att hitta då när de inte sticker upp. De är rundade som sagt. I Sverige, ja, 70-90 arter, det är här vårt projekt kommer in lite grann i detta. Därför har jag inte så bestämda siffror här ännu. Tryfflarna, de lever i symbios med träd och de bildar mykorrhiza, det vi kallar för ektomykorrhiza. De är allihopa nära besläktade med våra vanliga svampar, så att säga då, de ovanjordiska arterna. Det finns underjordiska kremlor, det finns underjordiska riskor, det finns underjordiska jordstjärnor och så vidare då. Så nästan överallt har, i alla släktgrenarna i den stora svampfamiljen, så har det utvecklats hypogeiska arter, underjordiska arter. Om man nu är svamp och man ligger där nere i jorden så har man ju svårt att sprida sig då. De där svamparna som är ovan jord, de sprider ju sig med sporer som oftast är vindspridda. Men då har de här tryfflarna utvecklat en kraftig doft som små djur, däggdjur, ofta smågnagare, grävlingar, vildsvin och så. De känner av den här och de gräver upp dem, äter upp dem och så sprider de deras sporer med sin spillning. När man säger tryffel så är det väldigt många som ser dollartecken i ögonen på dem, och de är dyra arter, och sommartryffel är ju en sån där art som har blivit väldigt exklusiv. Och det finns en annan som heter stjärnhovstryffel. Sommartryffeln den är i princip bara på Öland och Gotland än så länge i vilt, vad vi vet än så länge då, i vilt tillstånd kan man säga. Stjärnhovstryffeln, som vi ser till vänster här, det är stjärnhov. Den har ju en tyngdpunkt i sin utbredning runt omkring Båven egentligen i Sörmland. Och där ligger ju stjärnhov alldeles i trakten också. Men den är ursprungligen beskriven från Blekinge. Den hittades på 1800-talet. Och där finns den fortfarande då, men i huvudsak så har den ett sammanhängande utbredningsområde runt Mälaren. Och det är ju en del människor som äter den och den kanske säljs lite till restauranger och så. Men jag vet inte, jag har provat den, men jag vet inte. Jag äter ju inte så mycket svamp annars heller, men jag tyckte inte den var något speciellt så. Och sen till höger har vi då sommartryffeln. Det är ju den mest exklusiva då, och den försöker man ju odla också, fast resultaten av odlingarna, det tar ju väldigt lång tid.
Så det är nog kanske enklare att gå ut och hitta, skaffa sig en hund och gå ut och hitta dem i naturen istället. Men Öland och Gotland. Jag tror att man fick fram några fruktkroppar i Skåne i en odling i höstas. Men jag har inte sett något mer skrivet om det egentligen. Men det där är ju det där som vi inte egentligen tittar så mycket på då, utan vi tittar på en massa andra arter. Och som jag sa, det finns kanske då en ja, 70, 75, 80 arter. Det är lite komplicerat med artindelningarna, artkoncepten och så vidare då. Men jag tog några exempel här. Buktryffel överst till vänster där heter Hymenogaster på latin. Och de har sina sporer inuti den här brunaktiga vävnaden där som är liksom kamrad. De är släkt med små bruna hattsvampar. Så det här kamrarna här inne är egentligen det som en gång i världen har varit då skivor på en hattsvamp. Och så har utvecklingen gjort till underjordiska fruktkroppar på det här viset. Och då finns ju inte behovet av skivorna längre, utan då bildas sporerna invändigt i de här kamrarna. Det är ett ganska stort och komplicerat släkte där vi inte riktigt vet vad som är vad. Hartryfflar, de är lite vanligare och sticker oftast upp lite. Och det här är någonting som heter rodnande hartryffel, men det är egentligen en grupp av arter där det handlar om, där vi håller på just nu och tittar på vad som är vad. Och vi kanske behöver gå tillbaka till typmaterial, kanske skapa nya typer, sådana här så kallade neotyper, epityper och så vidare då, för att kunna fastlägga vad som är vad i det här släktet Rhizopogon. Vi har knottertryfflar, de är ju lite veckade invändigt i sig. Och vi har hartryfflar. De till höger här, de representerar askomyceterna, alltså sporsäcksvamparna, och är nära släkt med skålsvampar och liknande, murklor och skålsvampar och så. De till vänster representerar basidiomyceterna som är nära släkt med, ja, i det här fallet rodnande hartryffel då, med soppar. Och i det här fallet med små bruna vad heter de? Skrälingar tror jag de heter. Släktet Alnicola bland annat. Och Hebeloma. Ja, vad är det vi gör för någonting nu då i det här? Jo, dels är det ju fältarbete då. Insamling av material. Vi försöker att dokumentera så noga vi kan, så gott det går, i naturen. Vi försöker göra noteringar om ekologi. Och med ekologi så menar jag väl egentligen vilka associationer vi kan anta att de har med träd som står i närheten. Är det mykorrhiza med ek? Är det mykorrhiza med björk? Och så vidare då. Det kan ju vara svårt att veta, och vi gör inga sådana rotspetsförsök och så, och tittar noga på det, utan vi försöker att göra bedömningar helt enkelt. Materialet som vi samlar, det hamnar i Herbarium GB i Göteborg. När vi väl har samlat så vidtar, ja, de är torkade och färdigpreparerade så att säga då, så är det labbarbete, och då är det mikroskopering, därför att många arter kan se väldigt likartade ut för ögat, men när vi tittar på dem i mikroskopet så ser vi skillnader i sporer och andra strukturer. Och så är det DNA-sekvensering som ju har revolutionerat det här med, naturligtvis inte bara mykologin, men verkligen revolutionerat vårt sätt att se på svamparna och deras släktskap. Utifrån det här så försöker vi analysera de här resultaten vi får och försöker komma fram till någonting. Det ingår också att vi gör revisioner av herbariematerial i våra svenska offentliga herbarier. Vi har även ett samarbete med Oslo där man körde ett motsvarande tryffelprojekt runt 2010, där jag var med på ett hörn också. Och det materialet har vi också tillgång till, och de sekvenserna som finns som är gjorda där. Ja, sen försöker vi att redovisa detta. Och dels är det ju det som står sist här, årliga och slutredovisning till Svenska artprojektet. Men det är också så att vi tycker det är väldigt viktigt att föra fram vad det är vi sysslar med och föra fram vad det är vi hittar och så vidare då. Så att arter som är nya för landet och släktpresentationer och sådär, det försöker vi publicera i Svensk mykologisk tidskrift. Och sådana arter som är nya för vetenskapen och större filogenetiska träd och sånt här,
där vi tittar på släktskap och så. Det publicerar vi i internationella facktidskrifter då. Och sen rapportering på Artportalen, och där ligger vi naturligtvis lite efter då, eftersom vi inte vet riktigt vad allting är ännu och vi har inte namn på allting ännu. Vad blir ringarna på vattnet av det här då? Jo, det blir naturligtvis att det blir uppdatering av arter och namn och så i Dyntaxa och Artportalen och Artfakta. På sikt så blir det artfaktablad, reviderade artfaktablad eller kanske nya artfaktablad. Digitala bestämningsnycklar finns ju planen också att man ska kunna göra utifrån det underlaget som vi skapar. Kanske en tryffelbok framigenom. Det finns inte så mycket litteratur, för det finns nästan ingen litteratur på svenska om tryfflar. Och sen väldigt skojigt i detta sammanhanget så fick vi en masterstudent vid Göteborgs universitet som tyckte det här var spännande, så han satt hela förra året och tittade på sekvenser av buktryfflar, hymenogaster, och gjorde en fylogeni, och han presenterade sitt arbete här i början på sommaren precis. Så vi ska väl jobba vidare på det och publicera det framigenom här, och vi hoppas ju på att han ska kunna få finansierat och fortsätta jobba på detta med tryfflar. Ja, det slutredovisas efter höstsäsongen 22 då, det är nu. Men arbetet med att bearbeta och analysera fortsätter, och nya publikationer och så. Det känns som att det är ett ganska stort och långt arbete kvar. Hur går det till då? Ja, trädgårdskratta och ett oändligt tålamod. Det måste man ha. Men har man en hund, eller kanske till och med flera hundar, så underlättar det. Hundarna känner ju de här dofterna som tryfflarna utsöndrar och har väldigt lätt för att hitta tryfflar. Och de tycker ju väldigt mycket om tryfflar också, så de har ju väldigt lätt för att käka upp tryfflarna när vi väl hittar dem. Men har man tränat dem tillräckligt mycket så låter de bli, och så lägger de sig bara still när de har hittat någonting. Ibland, en del kollekter är gjorda i munnen, nästan långt ner i halsen på hundarna. Så här kan det gå till idag då. Här sitter vi med hunden i mitten, och hunden har markerat på några ställen här, och vi håller på och gräver och krafsar. Det är oftast inte så djupt grävande som jag sa förut, utan det är mest krafsande i de övre centimetrarna. Förnarlagret och först löven och sen ner i förnarlagret lite. Men även det kan ge att man har lite tålamod. Ibland markerar hundarna och vi hittar ingenting. Men då är vi ganska säkra på att hundarna har rätt och det är vi som inte är tillräckligt observanta, och vi kanske viftar bort den och så. Ibland har vi haft hundar som har hjälpt oss när vi har viftat bort svampen. De markerar den igen och visar var vi ska leta någonstans, för då är det i den där högen som vi har krafsat undan. Var ska man leta efter de här tryfflarna och var letar vi? Jo, de flesta arter finns i ädellövskog, ängen, hässlen, mosaikmarker. Det ska inte vara för mörkt och det ska inte vara för ljust och torrt. Flertalet av dem har sydliga utbredningar i landet. Flertalet är kalkgynnade. Så det har naturligtvis styrt vårt fältarbete lite grann. Men vi har också, under projektets gång här, så har vi identifierat andra viktiga tryffelbiotoper. Och det är till exempel barrskog med lång kontinuitet. Det är betad barrskog, det kan ju vara samma delvis, men gotländska betade barrskogar är fantastiska. Vi har upptäckt att alkärr har en del arter. Till vår förvåning upptäckte vi fjällbjörkskogen, och till vår ännu större förvåning upptäckte vi att kalkrik fjällhed utan träd också har tryfflar, och då med salix och med Betulanana då, dvärgbjörken. Ja, här var lite exempel. Här är då en gammal granskog. Här är lite hässlen, det är väldigt nere i Skåne. Här är vi på Mittåkläppen i Härjedalen. Här är vi en betad granskog på Gotland, en ädellövskog. Och sen här var lite, jag vet inte riktigt hur vi ska definiera, en bäck som rinner här, och så var det väldigt besvärligt att ta sig fram, och björk och al och gran och så vidare då. Det var väl påverkat ganska nyss, så det var väl inte någon lång kontinuitet egentligen, men där hittade vi också tryfflar uppe i Dalarna. Och det här är ju min favoritlokal, eller favorithabitat.
ett gotländskt änge. Där kan man hitta nästan hur mycket som helst. Och många av de arterna vi hittar där är sådana som har väldigt sydliga utbredningar. Vi får gå ner på kontinenten ett bra stycke för att hitta motsvarigheter och samma artdiversitet som man har i de gotländska ängarna. Tryffelteamet. Ja, här har vi jag själv då. Men så har vi Ellen här och så har vi Dorota. Ellen, hon är ju forskare i Göteborg. Dorota är hunduppfödare i Gullspång och är den som har försett oss med hundar i det här projektet. Och sen har vi Anne Molia som drev det norska projektet och som har egen tryffelhund. Hon har också varit med och vi har dragit nytta av hennes erfarenheter i vårt projekt då. Ja, fyra säsonger blir det ju totalt och ni ser att man hinner ju inte så jättemycket. Här är vad vi har varit, som längst norrut i Jämtland. Härjedalen en del och så har du lite Dalarna och så vidare då. Göteborgstrakten och så har ju naturligtvis blivit mest eftersom det är närmast. Men Öland och Gotland har vi haft flera turer till. Skåne har vi varit i och vi hoppas, ni ser de här lite blågröna markeringarna, det hoppas vi vara att det ska kunna vara våra insamlingsområden i höst. Dels i samband med en nordisk mykologkongress som finns här nere i Höör, eller kommer att finnas i Höör. Dels i samband med mykologiveckan i Uppsala. Och sen hade vi tänkt oss att vi skulle försöka ta oss till Blekinge som är ett område som är ganska där det är ganska dåligt med rapporter om tryfflar överhuvudtaget, så det tänkte vi ändra på. Arbetsgången då? Så jag inte pratar för länge. Oj då, jag pratar mycket och länge. Arbetsgången, jo, det är ju då att man samlar, man ska hitta, man samlar, man dokumenterar, man mikroskoperar och sekvenserar. Och här är sådana där små rör som vi samlar, som vi tar ut små prover och som när vi producerar DNA sen då, eller extraherar DNA. Det blir sådana här träd där vi kan se de olika insamlingarnas förhållande till varandra. Vi kan se i förhållande till de här mörka, feta stilarna här, det är typmaterial. Och då kan vi se vad som hamnar väldigt likt typmaterialet eller kanske identiskt med typmaterialet och så vidare. Sen får vi gå till litteraturen och en del av litteraturen är väldigt gammal. Här är till exempel Carlo Vitadini 1831 som beskrev många av de här arterna. Och det är inte alltid, alltså på den tiden var det inte alltid nödvändigt, var det inte nödvändigt att man definierade typmaterial, utan vi får försöka leta upp kollekter som han samlade då början på 1800-talet. Och Frisherbariet i Uppsala har en del sånt material där vi får försöka att se vad Vitadini kan ha menat. Det finns en massa tolkningar av vad han har menat, men vi siktar väl mot att göra typifieringar så att vi slår fast vad som är vad. Resultaten hittills, ja, sex nya arter för vetenskapen har vi publicerat. Det är delvis tillsammans med det norska projektet också då. Ytterligare några är på gång. Vi har väl just nu då 16 nya arter för landet. Det kommer till när vi har reviderat en del släkten som vi nästan inte alls har tittat på. Vi har 1500 kollekter antagligen, någonting hittills då till Herbarium GB. Och av dem så är en tredjedel ungefär sekvenserat då. Så cirka 500 DNA-sekvenser. Ja, vi fortsätter att jobba även om projektet tar slut. Här är en av arterna som vi nybeskrev, en som heter Elaphomyces, det är alltså en hjorttryffel, Nemorius, som finns i sån här i bokskog, går med bok och ek här på västkusten. Och vi har väl hittat den en bit in i landet, som längst in till Jönköping ungefär, men sen har vi inte hittat den på Öland och Gotland till exempel. En annan som vi beskrev norrifrån i Dalarna, Jämtland, Härjedalen. Den är väldigt orange så här, en hjorttryffel som vi kallar det. Elaphomyces borealis. Vi hoppas att den är nordlig då eftersom det borealis betyder nordlig så här, vi inte hittar den här nere, men vi får se. Vi har nya arter för landet. Det är också sådana här hjorttryfflar.
en gelétryffel som vi uppkallade efter Lars Cash, Lars-Erik Cash, som var botanist i Stockholm och som var väldigt mycket ute i fält och samlade väldigt mycket tryfflar och skrev ganska mycket. Och han är väl den som har skrivit mest om tryfflar i Sverige då, ett antal uppsatser i Svensk Botanisk Tidskrift och Botaniska Notiser. Och han hittade den här fast han hade ett annat namn på den som visade sig vara felaktigt sen när vi började sekvensera. Så då valde vi att uppkalla den efter honom. Det andra som finns skrivet om svenska tryfflar, det är från 1909. Så finns det en sammanställning i Svensk Botanisk Tidskrift av Tore Magnus Friis. Så det är inte så mycket modernt publicerat. Hymenogaster, ja, det var det som vår masterstudent tog sig an. De ser ju nästan allihop likadana ut, små ljusa bruna vitaktiga kulor. Men sporerna visar sig vara väldigt olika på dem och det har vi korrelerat då med de olika grenarna vi får i trädet när vi sekvenserar och för att försöka hitta morfologiska karaktärer för de här olika grenarna. Det är ett spännande detektivjobb. Sen ska man hitta namnen för dem också. Ja, vad ska det här vara bra för nu då? Vad har det för relevans för Svenska artprojektet? Ja, det stämmer ju då. Vi har ökad kännedom om landets arter och det här är ju även i ett internationellt perspektiv kan man säga då eftersom vi är lite pionjärer på att sekvensera och göra stora systematiska sekvensanalyser på tryfflar. Ja, och vi tycker att kunskapsspridning är väldigt viktig och popularisering av resultat är viktigt. Inte minst för att höja kvaliteten på rapporterna i Artportalen. Och då behövs det ju både nycklar och beskrivningar och sånt som är lätt tillgängligt och det behöver vara på svenska. Ja, sen är det ju naturvårdssaker här, ökad kunskap om underjordiska svampars utbredning och ekologi och alltihop har ju med naturvård att göra naturligtvis för att det ger ett bättre underlag för rödlistning. Vi kan lättare identifiera värdefulla habitat, värdefulla naturtyper. Vi kan kanske se en del av de här tryfflarna som sin väldigt bra signalarter för vissa typer av habitat. Rödlistan 2020 så var väl nästan hälften av tryfflarna rödlistade men med ett stort mörkertal då eftersom det inte är så lätt att hitta dem och att kunskapsläget var och naturligtvis fortfarande är begränsat. Ja, spännande i alla fall. Riktigt kul är det och fältarbetena har ju varit jätteroliga när vi ger oss iväg med hundar och mikroskop och allt vad det är för någonting sånt. Och ja, det är riktigt kul. Men det är också jättekul att sitta här med sekvenserna och träden och den gamla litteraturen och gräva sig ner i sånt här. Riktigt nördigt. Jag tackar för mig och så där ser hunden nu, en av våra hundar ut när den varit ute en dag.